Hej och välkomna till den här delen av kursen. Jag har valt att kalla den här delen av kursen för Tips och tricks för webbdesignen. Tanken är att vi i den här modulen ska gå igenom lite olika saker som kan vara bra att tänka på om man är en webbutvecklare eller en webbdesigner. Själv har jag varit både webbutvecklare och webbdesigner ganska länge. Det är, det är så att under den här tiden så har jag liksom lärt mig vissa saker som faktiskt funkar bra och vissa saker som man kanske borde undvika. Jag tänkte ta och dela med mig av lite tips och tricks som har med webbdesign och webbutveckling att göra. Nu är det ju som så att för skoluppgifternas del och den tiden som ni har kvar på utbildningen så att säga så finns det en del av de här tipsen som kan vara lämpligare att ta sig an direkt och sen så finns det en del tips som kanske kan vara snarare bra att ha i bakhuvudet när man professionellt jobbar med det här. Så, eh, en del av tipsen är tips som man kan använda direkt och en del av tipsen är snarare bra att ha saker i framtiden tycker jag. Så vi tar väl och sätter igång med min långa lista av tips för webbutveckling. Om vi börjar från början så alla sajter har ett mål och de har ett syfte. Alla sajter ska locka till någonting, de ska väcka någonting eller de ska in innehålla information om någonting. När man gör en sajt så är det väldigt viktigt att man alltid gör en målgruppsanalys till att börja med. Det är ju faktiskt som så att när man tillverkar en sajt så gör man aldrig det här för en uppdragsgivare. Man kan ha fått uppdraget av en uppdragsgivare men det är inte uppdragsgivaren vi gör en sajt för. Många uppdragsgivare har ofta idéer på hur de vill att saker och ting ska se ut och vad man ska kunna göra på en sajt och så vidare. Men det är viktigt att tänka på att det inte är uppdragsgivaren som vi gör sajten för. Vi gör den för målgruppen. Om uppdragsgivaren väljer att spendera jättemycket tid på sajten så är det väl kanske en positiv bieffekt men huvudsakligen så gör vi alltid sajter för en målgrupp. Att förstå sig på vem man gör sajten för är tämligen bra information. Om vi tittar på alla de här människorna som vi har där. De här människorna befinner sig i olika situationer och de har alla olika krav och de vill alla ha ut olika saker. Att kunna ta reda på vad de här olika personerna har för syfte med att besöka sajten som vi tillverkar. Har vi bra koll på det så får vi antagligen en bra sajt vad det lider. Man gör aldrig en sajt för en uppdragsgivare, man gör den alltid för en målgrupp. Kanske kan det finnas ett visst syfte med sajten? Kanske kan det finnas flera syften med sajten? Kanske vill man locka någon till, till att göra ett köp i webbutiken? Kanske är syftet med sajten att locka folk till den fysiska butiken? Att de kan göra köp där? Kanske vill vi få folk att gå med i en kundklubb eller vad det nu må vara för någonting? Det finns troligen många olika... Många olika Syften med sajten. Det kan finnas ett huvudsyfte med sajten och det kan dessutom finnas undersyften med sajten också. En sajt måste nödvändigtvis inte ha bara ett syfte faktiskt. Det kan mycket väl vara så också att man får ett uppdrag att göra en sajt med ett visst syfte. Och Syftet kan faktiskt på riktigt skilja sig från det syftet som sägs. och uttalas av uppdragsgivaren, det måste nödvändigtvis inte vara precis samma sak. När man gör en sajt så är det väldigt bra att skaffa sig en liten kravspecifikation över de delar av sajten som man önskar att de ska ingå i alla fall. För har vi koll på de delarna av sajten som ska ingå så blir det oftast lättare. Men som sagt, Målgruppsanalysen är nog bland de viktigare sakerna som vi gör när vi tillverkar en sajt. Ofta blir det nämligen så i fortsättningen av sajten att vi ställs inför frågetecken. Om vi ska göra på det sättet eller på det där sättet. Och har man gjort sin målgruppsanalys så finns nästan alltid svaret på vad man borde göra i just den här Målgruppsanalysen man har gjort, det är den som innehåller information om de som faktiskt kommer att besöka sajten. Så målgruppsanalysen är jättebra att göra. När man ska tillverka en sajt så rekommenderar jag definitivt att man gör platsbesök och gör observationer på den plats i den mån i alla fall som det finns fysiska platser som vi ska göra en sajt åt. Jag rekommenderar definitivt att man gör platsbesök. Genom att göra platsbesök genom att åka och hälsa på företaget eller organisationen man har tänkt att göra sajten åt så skaffar man sig så mycket intryck man kan observera när man är på platsbesök. Man kan känna in vad det är för vardag som de som jobbar där befinner sig i. Eh, man, kan få, man kan få så mycket intryck av ett platsbesök så det är definitivt bra att göra dem. Exempelvis, eh, om du ska göra en sajt och eh, de inte önskar att ha någon manual för någonting, bara för att ta ett exempel. Du kanske, inte, du kanske inte alls får informationen om att en manual för anställda behövs på det här företaget, men genom att göra ett platsbesök och gå runt och observera så kanske du märker att folk har lösenord och kortkommandon eller någonting sånt där uppskrivna på lappar på bildskärmen och så vidare. Så Att göra platsbesök och att ta in Intryck, inte observation utan observation som det står där. Att göra platsbesök och hämta in intryck, det tycker jag är en bra idé. Finns många andra sätt man kan använda sig av också för att få dessa intryck. Vi kan göra enkätundersökningar, vi kan göra intervjuer och så vidare. Men ett platsbesök och att observera det som händer där, det, det tycker jag låter som en bra idé. När man ändå är där så varför inte ta lite foton? Kanske inte foton som ska användas på webbsidan rakt upp och ner. Det kan ju mycket väl vara så att man får sådana bilder också. Men Genom att ta foton så ger du dig själv en liten kom ihåg-lapp över hur olika delar av av det fysiska bolaget som du ska göra en sajt åt, hur det fungerar. Mycket väl kan det vara så att om du har med dig en bra kamera så kan det absolut vara så att en del av de foton som du tar kan användas på webbsidan också. Det är alltid bra med riktiga foton i en riktig miljö för det ger en närhet till företaget som du gör sajten åt. Så platsbesök och att observera det som sker på platsen, det tycker jag låter som en Bra idé. När man då ska tillverka sajten, när vi ska göra den så att säga. Så att tillverka en sajt det är ju inget arbete som man kan börja med rakt upp och ner. Det är ju inte som att gräva ett direkt. Vi behöver inspireras för att få en sajt på det sättet som vi vill ha den. Det finns massvis med olika sätt man kan inspireras av. Eh, att ha favoritsajter är alltid en bra idé. Att titta vad det är som likartade platser gör. Hur ser likartade sajter ut med navigation och så vidare och så vidare. Hur ser sådana sajter ut? Det finns många andra typer av favoritsajter man kan ha. Även om du kanske ska göra en sajt som ska... Göra bilförsäljning, om säger att du gör en sajt där man ska sälja bilar så kan det mycket väl vara så att den lokala karateklubben har någon funktion på sin sajt som du tycker skulle passa jättebra in på den här bilförsäljningssajten också. Det måste nödvändigtvis inte vara saker som finns på just likartade företag som, som ger dig inspiration. Det kan absolut vara någonting helt annat. Små detaljer i navigation till exempel, som inte alls har med exempelvis bilförsäljning att göra, kan man ju definitivt låna inspiration ifrån, vad det är för sajt som man ska göra. Det har ju ingenting med att göra vad innehållet är, en sån liten detalj. Men en sån liten detalj kan göra en stor skillnad i slutändan faktiskt. Att gå på konferenser är också en väldigt bra del. Det är en viktig del att hålla sig ajour med de trender som finns för tillfället. Och det finns massvis med olika trender. Det finns trender vad det gäller tekniker som är bra för tillfället, tekniker som nyss har kommit ut eller tekniker som fungerar. Så att hålla koll på olika trender som sker i branschen, det låter som en bra idé tycker jag. Det finns trender vad det gäller layout-tekniska saker. Det finns trender i färger, det finns trender i typsnitt och så vidare. Att hålla sig ajour med vad som kommer är en bra idé för att få en sajt att bli bra. Ju modernare en sajt är desto mer framtidssäker är den. Om du gör en sajt med tekniker som var poppis för ett par år sedan, ja, då är den inte så framtidssäkrad längre. Nu är det då kanske en bra idé att inte hålla sig för framtidssäkrad heller, för om du gör en sajt som innehåller den absolut senaste rönen så kan det mycket väl vara så att de teknikerna är snart överblåsta, så att säga. Men att hämta in inspiration, det är en viktig del av utvecklingen. Att ha sina favoritsajter, att fundera på hur saker och ting blir enkelt för en användare, det är en bra idé. Så, när vi då har hämtat in inspirationen, när vi har en liten idé om vad det är för någonting som vi vill göra, kommer vi till nästa punkt. Nämligen att skissa upp hur det hela borde fungera. Jag har ju lite tur för jag jobbar ju på en skola och på en skola så finns det whiteboards nästan överallt. En whiteboard är ett fantastiskt bra verktyg att göra layout-skisser med. Det går så snabbt att komma ifrån en idé till en nerritad design just med hjälp av en whiteboard. Så jag kan definitivt rekommendera att använda sig av en whiteboard för att göra tidiga layoutskisser på hur man vill att sajten ska se ut och ungefär hur den ska fungera. Om man inte har tillgång till whiteboard så fungerar kollegieblock och postitlappar också. En sak som jag däremot tycker är bra att ha i huvudet, en sak som jag själv är jättenoga med, är att alltid ha ett säkerhetsavstånd på åtminstone fem meter till en dator när man gör de första skisserna. Vi vill absolut inte använda oss av en dator när vi gör de första skisserna på hur en sajt ska fungera och det finns många anledningar till det där. Om en dator är i närheten är det så hemskt lätt att man börjar fundera på layouten i datormiljö så att säga. Det tar oftast väldigt lång tid att rita upp en fyrkant på en dator och det går så snabbt att göra det på en whiteboard. Så personligen så brukar jag alltid ha ett säkerhetsavstånd på åtminstone fem meter till närmsta dator när jag ska göra mina layoutskisser. Jag försöker att inte tänka i datortermer. Det där är någonting som kommer senare i utvecklingsfasen. Så whiteboard eller post-it lappar, om man inte har whiteboard, kollegiblock eller ett A3-papper om man kan få tag på det. Så att göra en layout på en whiteboard, det är en jättebra idé. Jag brukar försöka få en arsenal med åtminstone fyra stycken olika färgade penne på mig när jag ska göra mina layoutskisser. För då kan man då gruppera ihop saker med hjälp av färger och det går så lätt att rita upp nya boxar och det går så hemskt lätt att sudda bort de boxarna som man kanske inte behöver. Men eh, whiteboard, postitlappar, papper, penna, det är definitivt bra saker att använda sig av när man gör en webblayout. Eh, helst inte dator eller förresten, stryk det, absolut inte en dator. Jag brukar se till att ha ett säkerhetsavstånd så att säga för att göra det där. Vi vill med våra whiteboards och post lappar vill vi skapa oss en grov skiss av hur det hur det hela ska se ut och hur det hela ska fungera. Och om man sitter med en dator så är det så hemskt lätt att man börjar tänka på pixelbredder och sådana här grejer så säkerhetsavstånd till datorn och sen är det bara att köra igång. Det här med att göra det så att det funkar på en dator, det kommer vi till senare som sagt. Faktum är att vi kommer till det där kapitlet redan nu, men jag vill absolut slå ett slag för att inte ha hoppat över det tidigare steget att ha sina layoutskisser på en eh, whiteboard. Det är en jättebra idé. Sen när man har gjort det så kan man ta kort på whiteboarden också. Det leder oss in på nästa del av processen, att göra digitala skisser. När vi gör de digitala skisserna, då vill vi ha dator och det vi ska göra är att ta vårt foto på whiteboarden eller alla våra postitlappar lappar eller papper och vad det nu är för någonting som vi har skapat i den här tidigare fasen. Det är dags att sätta de delarna in i en digital skiss. Eh, här har vi då ett litet exempel på olika skisser som vi har gjort på eh, olika layout-delar av ett program. Det finns eh, massvis med digitala verktyg man kan använda sig av för att göra dessa digitala skisser. Eh, exempelvis, det finns många webbaserade program. Adobe XD är ett väldigt bra program att göra de här skisserna i. Eh, Powerpoint tycker jag är ett jättetrevligt verktyg att använda för att göra digitala skisser. Man kan använda Photoshop, det finns massvis med olika program. Det enda det handlar om är att översätta sina eh, analoga layoutskisser till ett digitalt format och för att göra det där så finns det massa olika program man kan använda sig av. Det finns nog inget program som jag direkt rekommenderar över något annat, så att använda ett program som man är bekant med, någonting man känner sig bekväm i, det tycker jag snarare är viktigare än vilket program som man använder sig av. Så, vi gjorde våra analoga skisser och sen så översätter vi de här analoga skisserna till något digitalt format. Det är nästa steg i utvecklingen. Prata med folk. Det tycker jag är en bra sak att hänga upp i granen. Att prata med kunden, att prata med dem man gör sajten för att göra sin målgruppsanalys och prata med sin målgrupp, inte bara specificera upp en målgrupp som en eh, digital skiss utan att verkligen prata med den man ska göra sajten för. Det tycker jag låter som en bra idé. Om du gör ett platsbesök, prata med folk. Prata inte bara med ledningen på bolaget där du ska göra en sajt åt, utan prata med personalen också. Se till att hämta in så mycket intryck som möjligt ifrån den platsen som du är på. Ju fler Folk du pratar med desto mer input får du och ju mer input du har desto lättare är det att göra en sajt som passar så bra som möjligt. Det kan ju mycket väl vara så att det inte just är kunden som ska använda sajten. Det kan ju vara målgruppen som man gör sajten för. Kanske kan det vara så att de anställda på bolaget är en del av målgruppen och i sådana fall så ska vi ju såklart ta hänsyn till målgruppen. Så att prata med folk, det är bland det viktigare vi har att göra. Tänk bara på att det är inte uppdragsgivaren som vi faktiskt gör sajten för. En av de absolut dummaste frågorna och de dummaste svaren och den dummaste konversationen som jag känner till är den här slutliga frågan ni vet. När webbdesignen säger till uppdragsgivaren Är det snyggt? Det där är antagligen det dummaste jag vet. Det råkar ju vara så att en uppdragsgivare har gett dig i uppdrag att göra en sajt för någonting. Du är en designer. Du har utvecklat saker många gånger tidigare. Det är du som har högskolepoäng i hur man utvecklar saker och ting. Det är du som vet. Det är du som utvecklare som är experten på området. Att ställa frågan till uppdragsgivaren om det är snyggt. Då har du helt enkelt kastat all din expertis, all din kunskap, rätt i papperskorgen. Det är inte uppdragsgivaren som ska avgöra om någonting är snyggt eller inte. Huruvida det är snyggt eller inte är helt ointressant. Det är inte uppdragsgivaren som vi vill göra nöjd. Det är målgruppen som vi vill göra nöjd. Vi gör aldrig en sajt åt en uppdragsgivare. Vi gör den åt en målgrupp. Om sajten passar målgruppen är den bra. Huruvida den är snygg eller inte, det är så subjektivt så den frågan kan man ändå inte svara på. Så snälla, gör med den tjänsten. När ni tillverkar en sajt, ställ aldrig frågan om det är snyggt. Det är helt ointressant om uppdragsgivaren är nöjd med resultatet eller inte. Det viktiga är att målgruppen är nöjd med resultatet. Av den enkla anledningen att det är målgruppen som ska använda sajten och inte uppdragsgivaren. Om uppdragsgivaren är nöjd med hur sajten blev, så är det väl det trevligt antar jag. Fast det är helt oviktigt. Det är målgruppen som ska vara nöjd. Det är målgruppen som vi gör sajten åt. Så det viktiga är att se till att målgruppen är nöjd med hur resultatet blev. Det är du som är experten på området. Det är du som vet hur man gör en navigation som fungerar bra. Det är du som är experten på vad man ska lyfta fram och hur saker och ting ska fungera. Uppdragsgivaren må vara duktig på att sälja bilar, tillverka cement eller eh, spritsa kakor. Det är helt ointressant för hur sajten ska se ut. För när det gäller sajter är det du som är experten och är det är uppdragsgivarna som ska lyssna på vad du säger och inte tvärtom. Så frågan är det snyggt? Den får du aldrig ställa. Please. <går> Sådär, vi har kommit så pass långt att vi har gjort oss en skiss. Och nu är det dags för det där steget. Vi vill göra oss en storyboard. När vi tillverkar en sajt så berättar vi en historia. Det är det vi vill komma åt. Vi vill skapa oss en berättelse av någon slag. Det blir tydligare om man gör ett filmmanus exempelvis, men även när vi gör en site så är det någon form av historia som vi vill berätta. Vi vill ta personerna genom handlingen. Personerna kommer in på ett visst ställe, de upplever någonting och de får ett slutresultat. På samma sätt som i en film eller en TV-serie så vill vi berätta en historia. Den här historien må vara lite kortare än kanske en långfilm, men det är fortfarande en historia vi vill berätta. Vi vill leda besökaren från en startpunkt som är kanske ganska standardiserad för alla besökare. Och vi vill leda, vi vill hålla personen i handen genom sajtens alla steg tills dess att vi når målet. Tills besökaren är jag har fått reda på det besökaren ville exempelvis av den här sajten. Att göra en sån där storyboard, det är en bra idé. På det sättet så kan vi då låta olika individer ur vår målgrupp ta den här berättelsen som vi med våran sajt vill skapa och komma fram till målet. En väldigt bra sak att göra i en storyboard är olika personas en persona beskriver typiska personer ur vår målgrupp och beskriver dessutom vilken situation de här olika personerna kan befinna sig i. Beroende då på vad personen vill göra på sajten så kan vi då tillverka oss en storyboard där vi leder de här personerna genom sajten på ett så pass effektivt sätt som möjligt. Personas är en väldigt god hjälpmedel för att tillverka sajter. Det finns mycket aktuell forskning som visar tydligt på hur vi lägger upp en storyboard för att få en besökare att promenera genom sajten på ett så effektivt sätt som möjligt. Så det där är ett bra tips att använda sig av. När vi vill tillverka våra sajter så bör vi sitta i någon form utav miljö att göra det här i. Vad det gäller datormiljön som vi sitter i så det som vi har på bilden här kan kanske ses som någon form av utopi, vad vet jag, men antagligen är det något åt det här vi strävar efter. Vi vill ha en bra arbetsmiljö när vi gör våra sajter. Om vi inte har en bra arbetsmiljö är det nämligen så lätt att bli distraherad av olika saker. Vi vill ha skärmar som är tillräckligt stora och tillräckligt många för att kunna lägga upp alla delarna här och var utav projektet som vi håller på med. Att ha någon extra skärm bara för att lägga postitlappar lappar på eller digitala postitlappar, lappar, lite skisser och sådana grejer, det, det är alltid en bra idé. En bekväm stol så att man sitter bra när man håller på att tillverka sajten och så vidare och så vidare och så vidare. Det finns jättemycket saker vad det gäller arbetsmiljön som är bra att tänka på. Att sitta på en pinnstol med en laptop. Det är väldigt svårt att göra någonting bra när man sitter på bara en laptop med en pinnstol under rumpan att få någonting som funkar, så att säga. Så se till att den miljö som du arbetar i hjälper dig. Eh, jag är till exempel väldigt förtjust i tangentbord och möss och så vidare, så se till att ha ett tangentbord som funkar för precis det du håller på med. Eh, det tangentbordet som jag använder exempelvis, jag är säkerligen inne på mitt tjugonde tangentbord, och det är inte för att de andra 19 gick sönder, utan det är för att det här nummer 20 tangentbordet det var det som funkar bra för mig så att säga. Att se till att arbetsmiljön som man sitter i är så bra som möjligt, det låter som en plan tycker jag. För sitter du bekvämt och har en bekväm uppsättning av prylar runt omkring dig, då blir det så mycket lättare att tillverka någonting som blir bra helt enkelt. Så, stol, tangentbord mus, mycket skärmyta och en dator som ger dig den kraften du behöver. Det låter som en bra plan. Jag tänkte vi skulle ta och nämna lite extra om just bildskärmen. En sak som är väldigt lätt att missa är att kalibrera sin bildskärm. När du har en bildskärm, så att se till att den återger färger på ett korrekt sätt, det är en bra poäng. Låt oss säga att du har suttit och håller på att tillverka någon sajt och det är något grafiskt element du håller på med. Och du håller på att få in precis den nyansen av grönt exempelvis som du är ute efter. Att då göra det här på en felkalibrerad skärm, ja då råkar det bli så att du sitter på den enda datorn i världen som återger den här gröna nyansen på det sättet som du hade tänkt dig. Om du å andra sidan ser till att ha en kalibrerad bildskärm som ger dig de färgerna som faktiskt är de riktiga färgerna. Det är en bra poäng. Det finns många olika sätt man kan använda sig av för att kalibrera sin bildskärm. Som grund så kan man väl rekommendera de programmen som brukar finnas inbyggda i både Windows och i macOS. Det finns skärmkalibrerare inbyggda i de programmen. Om man vill göra det här lite mer professionellt, om man vill göra det lite bättre, så finns det även skärmkalibrerare som man kan köpa. De flesta av de här brukar funka som så att man har en stor sugpropp som man sätter någonstans mitt på skärmen. Och sedan så installerar man ett litet program. Och det det här programmet gör är att det helt enkelt skickar ut olika färger så att den här mätaren som sitter i den här sugproppen känner av och kompenserar så att man i slutändan får en färgprofil för den skärmen som man sitter med. Skärmprofilen beror sig på vad det är för någon övrig belysning man har i rummet och så vidare och så vidare. De här skärmkalibrerarna som är riktiga skärmkalibrerare, de känner av sådana saker och tar med sånt i beräkningen. När det är klart i alla fall så får man sig en färgprofil och den här färgprofilen, det är en, en datafil helt enkelt, den lägger man på sin bildskärm och eh, vips så har man då en korrekt färgåtergivning av det som syns på bildskärmen så att säga. Så att kalibrera bildskärmen det är en bra poäng, men kalibrerad bildskärm så blir de färgerna som du ser de rätta färgerna. Om du gör en nyans av grön så kommer du att bli den nyans av grön som du faktiskt hade hoppats på att det skulle bli. <hör> nu kommer vi fram till ett av mina absoluta favoritområden, nämligen texteditorn. Texteditorn är ett program som man helt enkelt använder för att skriva text på. Eh, Word är ingen texteditor. Word är en ordbehandlare exempelvis. Eh, Visual Studio Code eller Brackets är texteditorer. De har till uppgift att se till att hjälpa dig att skriva kod av olika slag. Jag kan i mitt fall säga att Texteditorn enkelt är det viktigaste programmet som jag har installerat på min dator. Absolut det viktigaste programmet. Det finns inget program på min dator som hjälper mig så pass mycket som min texteditor. <kling> att välja texteditor är en ganska diger uppgift. Det finns väldigt många texteditorer och de flesta av dem har bra saker och lite nackdelar också. Så att välja många texteditorer och testa sig fram till vad det är som funkar för mig, det, det låter som en bra idé. Exempelvis så vill man ha utav texteditorn möjlighet att kunna skriva snygg kod och man vill kunna skriva snygg kod snabbt. Man vill ha så mycket hjälp som det bara går av texteditorn. Du vill ha inbyggd hjälp till det som du håller på med i Texteditorn, så att lägga tid på att välja en bra texteditor, det låter som en plan. De flesta texteditorerna fungerar på det sättet att de ger dig möjligheten att kunna hämta in saker och ting som som eh, plugins och de här pluginsen är det som ger texteditorn kraften. Om vi tar ett exempel med Visual Studio Code till exempel så den texteditorn är en eh, ganska medioker texteditor till att börja med den har ingen direkt funktionalitet som är speciellt bra men den har en grund som är väldigt bra. Att den dessutom finns för Windows, Mac och Linux och inte kostar något det är ju ingen nackdel heller, men att se till att man har en texteditor som hjälper till så mycket som möjligt, det är en bra idé. Det som är bra med exempelvis Visual Studio Code, eller brackets för den delen också, är att den har stöd för plugins och plugins finns det hur många som helst av att ladda ner och installera. Om du exempelvis vill ha en testsajt fort så har de flesta texteditorerna idag inbyggt stöd för att skapa sig ett litet skelett av en sajt. Om du skriver programkod i C-sharp så har de här editorerna stöd för att hämta in textnuttar i det där. Så texteditorn, det är nog det viktigaste programmet som finns på datorn. Det är det programmet som hjälper mig så mycket som möjligt att, eh, att göra det som jag faktiskt borde göra. Så Texteditor, det är en väldigt bra detalj att använda sig av. En ganska nödvändig detalj också. Men eh, det blir bland de viktigaste programmen som finns på datorn. Och där nu tänkte jag att vi tar en eh, liten break. Och. Och så fortsätter vi i nästa del, så häll upp lite kaffe och så ses vi om en liten stund. Tack för mig så länge.